Priset i kategorin Årets eftersöksjägare presenteras av Hick Mikro. Hej och välkomna till det andra avsnittet inför Jaktgalan 2022. Igår presenterade vi finalisterna i kategorin Årets viltvårdare. Ja, precis. Och det var Elisabeth Lestander och Jonas Hamner som knep finalplatserna. Idag ska vi avslöja vilka två som har fått flest röster i kategorin Årets eftersöksjägare. Det ska vi göra. Och för er som inte har följt med i hela processen så kan jag berätta att Jaktgalan den fungerar så här. Ni i den svenska jägarkåren har fått nominera kandidater som ni tycker förtjänar ett pris. Och sen är det en jury som väljer ut 5 kandidater per kategori som jägarkåren sen får rösta på. Och de 2 som får flest röster står kvar som finalister. Och den som har fått flest röster där, den vinner. Ja, precis så går det till. Och vi i juryn har haft förmånen att få välja ut kandidater. Och nu ska ni få höra vad Petter i juryn har att säga om den här kategorin. Hejsan! Petter Arkesjö heter jag. Bor i Ockerbo och driver älgparken där. Jag är en av medlemmarna i juryn till årets jaktgala. I ur och skur ger det sig ut våra eftersöksjägare runt hela landet för att förkorta lidandet på djur som har blivit skadade eller påkörda. Årets eftersöksjägare finns till för att uppmuntra dessa människor som alltid ställer upp. Det är riktiga hjältar och djurvänner. Vi önskar dessa 2 finalister lycka till. Tack för det, Petter. Och de nominerade i kategorin Årets eftersöksjägare 2022 är Adam Ingvarsson, Daniel Flamander, Johan Lindqvist, Thomas Larsson och Urban Westmark. Stort grattis till nomineringarna. Ja, verkligen. Och nu har det blivit dags för oss att lämna över till vår prissponsor Hick Mikro som kommer att avslöja de 2 finalisterna. Hej, jag heter Bo Jonsson och jobbar på Hunter Sweden. Vi representerar Hick Mikro i Sverige och vi har fått äran att presentera finalisterna i kategorin Årets eftersöksjägare. Hick Mikro utvecklar och tillverkar termiska kikare, handhållna spotters och kikarsikten för montage på vapen, både för fast montage och clip-on. Och det här gör de i sin egna fabrik. Distributör för Sverige och Danmark är danska Extra Hunt. Försäljningen i Sverige går genom oss på Hunt of Sweden. Termiska spotters är ett väldigt bra hjälpmedel i samband med vildsvinsjakt och som hjälpmedel för eftersöksjägare. Det är vanligt att vilt springer en bit in i skogen innan de lägger sig och med hjälp av termiska hjälpmedel kan man lokalisera blodspår och följa det skadade djuret och till slut också hitta det. Juryn valde ut 5 kandidater bland alla som nominerades och sedan har ni i den svenska jägarkåren röstat fram 2 finalister. Och de 2 finalisterna i kategorin Årets eftersöksjägare är Adam Ingvarsson och Daniel Flamander. Stort grattis till era finalplatser. Vi ses i galasändningen. Tack för det, Bosse. Hörrni, då tar vi och ringer de 2 finalisterna. Hej Adam. Hej Adam, det här var Marcus Nordfeldt från Jaktgalan. Hej. Hej. Du, jag ringer dig för att berätta att du är en av de 2 finalisterna i kategorin Årets eftersöksjägare. Det var ju trevligt. Ja, det är trevligt. Ja, kan du utveckla trevligt? Hur känns det i magen? Jo, men det känns bra. Det gör det verkligen. Ja. Ja, jag vet inte vad man säger, men det är ju alltid roligt när man får lite uppmärksamhet för det man kämpar för. Och jobba med. Ja, jag kan tänka mig att det ligger lite underförstått att du brinner för det här med eftersöken. Ja, men det blir några timmar i pannlampans sken. Jaha, jag kan tänka det. Så vad det här betyder, Adam, det är alltså att du är en av de 2 som har fått flest röster i den här kategorin. Och den 12 februari på den stora galan när vi sänder den, även om det blir digital i år, då kommer vi ju presentera vem som har vunnit i kategorin. Mm. Så vad vi ville med det här samtalet, det var ju att säga stort grattis till din finalplats. Tack så hemskt mycket. Mm. Mm. Bra, ha det gott nu. Tack detsamma. Tack, hej. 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 Ja, det var Daniel. Hej Daniel, det här är Katarina Olsson från Jaktgalan. Ja, tjena du. Hej. Hej du. Hörru du... Ja.
Varför ringer jag dig då, tro? Ja, du. Det kan man ju undra. Ja. Ja, men det har ju såklart med jaktjärnen jag var såklart. Ja, det har det. Det är nämligen ja. Så här att du är ju en av de två finalisterna i kategorin årets eftersöksjägare. Så där, ja. Härligt. Ja, väldigt, väldigt. Kul. Du, det är så här nämligen, den 12 februari, under den stora galasändningen så kommer vi avslöja vem av de två finalisterna som är vinnaren, som står kvar som vinnaren i den här kategorin. Mm. Så nu liksom vill jag ju gratta dig till din finalplats. Ja, det är jättestort faktiskt. Det är riktigt kul. Härligt. Det känns väldigt, väldigt speciellt. Ja. Det är hedrande, det gör det. Kul att du känner så. Mm. Ja, det här känns jättekul. Men du, som sagt, stort grattis till finalplatsen. Nu håller vi tummarna. Ja, absolut. Det ser vi fram emot. Ja, toppen. Bra. Tack. Hej. Hej. Stort grattis till er båda två. Och den 12 februari så vet vi vem som står som slutgiltig vinnare. Det var allt för idag, men vi ses ju redan imorgon och då kommer vi att avslöja finalisterna i kategorin årets jakthundsuppfödare. Ja, precis. Vi ses imorgon. Jaktgalan arrangeras av tidningen Allt om jakt och vapen i samarbete med Svenska Jägarförbundet. Huvudsponsor är Saco. Prissponsorer är Scandinavian Safe, Hick Micro, Svedea, Fodax, Kanadapulkan, Prepare for Hunt och Remslov Sweden.